Bland annat mot judar finns på det välkända lågprisvaruhusets sajt. Flera andra nazistiska symboler fyller också sidan. GKs Patrik Jernberg känner inte till något om att sajten ska ha blivit hackad när Aftonbladet når honom med informationen under söndagseftermiddagen. Jag känner inte till något om det här. Det här får jag kolla upp och återkomma till dig om, säger Patrik Jernberg, vd för GKs Ullared restaurang. Jan Wallberg, vd för koncernen, har även han precis fått reda på vad som skett. Det är förfärligt naturligtvis, vi ska nu gå vidare för att se hur vi ska undvika det här i framtiden, säger han till GT. Ansvariga på GKs jobbar nu med ärendet. Polisen har informerats om vad som hänt, vi vet om det här och fick höra det från vårt kontaktcenter. Vi har upprättat en anmälan, säger Göran Karlbom. Vakthavande befäl vid polisen i Region Väst till GP, det är oklart vem som ligger bakom hackerattacken.